då passar jag på att ställa den sista funderingen, om det är inte en riktig fråga. Jag ska kanske ställa upp mig för att du ska se. Jag håller med de flesta här i läkaren och många andra, godmannen och många andra som jag har träffat under 32 år i Sverige. För jag jobbar som tolk och jag är politiker. Men när man är tolk då får man inte säga någonting. Men jag tror att vi alla är överens om en sak här. Det finns många brister. Och det finns många aktörer och faktorer som påverkar styrandet, kvalitet, mottagandet och allt annat som ni har berättat. Och en liten sak som jag blir rörd utav, det här med styrningen. Migrationsverket vet riktigt att det finns konflikter i vissa områden, till exempel det är kurder, araber, afghaner och liknande. Men ändå, man tar inte hänsyn när det blir placeringen. För jag träffade på många kurdiska barn, ensamkommande, som deras far och deras kusiner är på fronten mot Daesh. Och plötsligt när de kommer till flyktingförläggningen, då kommer en skäggig man som påminner om Daesh. Eller placeras vid ett flyktingförläggning eller om det är HVB eller om något hus eller hem, så är det med afghaner eller med någon annan som har dödat sina släkter. Och det har de begärt att jag vill gärna ha ett kommunikation, ett språk, ett medmänniska som talar med mig på sitt eget modersmål. Och det fanns inte sådana enkla åtgärder. Att man bara flyttar på barn, det kostar inte mycket. Men man ska placera dem oavsett om det är önskan från dem eller en indikation från Migrationsverket att det är fara för deras beteende, för skador i hälsan och i konflikterna som drabbas både i hemmet och utanför hemmet. Så jag hoppas att vi tänker en gång till när vi placerar barn, så att vi har åtminstone minskat mot konflikt. Så vi behöver inte poliser eller lika ut precis andra resurser och använda dem till någonting annat vettigt. Tack för mig. Tack.